Välkommen till gitarrlektion 9. I förra lektionen då jobbar ju vi med C-dur-skalan. Flytta handen ganska långt. Men gitarren är ju så här va, att samma ton finns på flera ställen. Så tonen C, alltså första fingret på B-strängen, den finns också på G-strängens femte band. Samma C och C. Och D, tredje bandet på B-strängen, finns också på sjunde bandet på G-strängen. Och E finns också på B-strängen, femte bandet. Med det då? Jo, istället för att spela där man måste flytta handen väldigt fort och hitta liksom ett nytt läge, så kan man spela samma sak med handen i samma läge. Istället för att starta på det där C-et, så startar man på det där C-et. Och då får man här, i det här läget, femte läget, femte bandet. Första fingret jobbar på femte bandet. Då kallas det för femte läget. C, D, E, F, G, A, B, C. Så C, första fingret. G-strängens femte band, D, samma sträng, sjunde bandet, nytt finger, E, B-strängens femte band, F, nytt finger, G, samma sträng, nytt finger, A, E-strängens femte band, B, E-strängens sjunde band och C, E-strängens åttonde band. Fingersättningen, första, tredje, första, andra, fjärde, första, tredje och fjärde. Då har vi en C-dur-skala där vi inte behöver flytta handen. Och där kan man använda när man spelar melodier. Okej. Då kan du stänga av mig och så kan du öva på C-dur-skalan i femte läget. Använda också till att stämma gitarren. Lös E-sträng. Tonen E finns också på B-strängens femte band. E och B-strängens femte band. Också E. Lös B-sträng. Oj, förlåt. Den finns också på
G-strängen, men då på fjärde bandet. Lös B-sträng, G-strängens fjärde band. Tonen B och tonen B. Lös G-sträng. Tonen G finns också på D-strängens femte band. Lös G-sträng och D-strängens femte band. G, G. Tonen D, lös D-sträng, finns också på A-strängens femte band. D och D. Och tonen A, alltså lös A-sträng, finns också på tjocka E-strängen eller mörka E-strängens femte band. A och A. Och det där kan man då använda för att stämma gitarren. Om man tycker att den där är bra, då kollar man då, alltså lös E-sträng och femte bandet på nästa sträng. Lös B-sträng och fjärde bandet på nästa sträng. Och lös G-sträng och femte bandet på nästa sträng. Och lös D-sträng och femte bandet på nästa sträng. Och lös A-sträng och femte bandet på nästa sträng. Så kan man också stämma i gitarr. Lite lurigt, för att om det blir fel någonstans så flyttar ju det felet med liksom. Så man måste ändå kolla, till exempel med ett E-mollackord. Och det har du ju lärt dig hur det ska låta. Kan du stänga av mig igen och också träna på att stämma gitarren. Man kan behöva kolla fler ackord också. Men det tar vi sen. Okej. Då ska vi titta på Ida sommarvisa. Igen, faktiskt. För att de ackorderna som jag lärde ut förra lektionen, C, D-moll och G, det är alltså förenklade ackord. Nu ska vi ta de riktiga ackorden. Och det är faktiskt så att jag har lurats lite grann. Fast egentligen inte, jag tycker att det funkar bra. Men i originalet, alltså originalet som låten spelades första gången, så är det två till ackord som vi måste lära oss. Och det är ett E-dur och ett A-moll. Så nu ska vi lära oss ackorderna till Idas sommarvisa. Du har ditt C-ackord. Nu ska vi lägga till andra fingret på D-strängens andra band och tredje fingret på A-strängens tredje band. Då får vi ett fullständigt C-dur-ackord. Då får inte tjocka E-strängen vara med, utan det blir från A-strängen. Och så drar man. Så. Sen ska vi ha ett D-moll. Och det kan du redan. Det är de här. Men nu ska vi ha med lösa D-sträng. Då blir det ett helt D-moll-ackord. Och så ska vi ha G.
Och det gjorde vi så här då. De tre strängarna. Nu ska vi låta långfingret sticka iväg och trycka ner tredje bandet på mörka E-strängen. Och då ska inte A-strängen låta. Och det brukar lösas automatiskt, för det blir det så pass långt dit va, så att det där fingret lägger sig och dämpar A-strängen. Och det är bra, för den ska inte vara med. Om den inte är med, då kan man dra på alla och få ett G-ackord. Så då har vi alltså C, D-moll och G. Och sen i slutet på andra delen av låten så kommer det ett sånt här. Lös, mörka E, andra fingret på andra bandet på A-strängen, tredje fingret på andra bandet på D-strängen och första fingret på första bandet på G-strängen. Och lös B och lös E. Och så kommer det ett A-moll. Och det är väldigt lätt. Då flyttar du alla de här en sträng ner mot golvet. Så. Och då får inte tjocka E vara med. Då blir det A, lös A-sträng. Och så andra bandet på D-strängen med andra fingret. Och andra bandet på G-strängen med tredje fingret och första fingret på B-strängens första band. Och så lös E-sträng. Då har du A-moll-ackord. Då har du alltså ett C, ett D-moll, ett G och ett E. Som ingår i liksom originalet på den här låten. Och de här kan du, nu kan du stänga av mig och så kan du leta efter ackord på nätet. De, alltså det är oftast bilder av gitarren. Alltså på olika sätt bilder. Och är det ackord som ligger långt upp här, då brukar det stå en siffra va? Så det står liksom här en liten femma och då är det en bild av det där lilla området. Och står det en sjua så är det en bild av det där området. Så leta. Det finns massor med ackord. Leta efter C, D-moll, G, E, du. Då ska vi titta lite grann då på ackordsföljden som blir lite annorlunda nu då. Vi har ju haft C, da, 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 D-moll och G och tillbaka till C och det har vi nu också. Men med hela ackord C. Och så D-moll och G och tillbaks till C, C och så D-moll och G och tillbaka till C. Och den andra delen av låten, då är det likadant, C och så D-moll och G. Men nu kommer det ett E och så A-moll och D-moll och G och
och så slutade det med C. Och det var ju upptakt, va? 1, 2, 3. Du ska inte. Det blir som om man, ifall inte någon sätter fart. Och så en gång till. Och C, la la la, och så D i moll, och G, och så går det till E, och A moll, och så D i moll, och G, och så slutar det på ett C. Stänger av mig och så övar du på C-dur, D-moll, G-dur, E-dur och A-moll. Okej, men nu ska vi spela tillsammans. Och då väljer du om du vill spela melodin på det gamla stället. Och så kommer C, D, E, F, E, D, C, B får du glida ner ett steg. B, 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 B och så glida tillbaks. C, D, C, D, C, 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 C. Nu kommer vi in på någonting som vi inte skulle ha gjort.
spelar ackord eller melodi. Och jag spelar som jag vill, om jag får säga. Ett, två, tre. Jag spelar lite sulligt på några ställen, men det får bli så, det får duga. Idag tänker jag inte säga att vi ses på nästa lektion. För nu är det snart sommarlov och anledningen att jag gör lektioner på det här viset, det är ju den här coronapandemi som det heter. En smitta som sprids över hela världen. Vi får se hur det ser ut till hösten när skolorna börjar igen. Tack för idag.